Som ni känner till så hade vi en motion som hanterades i fullmäktige här i början på året kring bloggpolicy. Och beslutet, man önskade att man skulle reglera det här med användandet av sociala medier för våra anställda. Och det som blev utkomsten av den motionen var ett beslut att vi ska reglera det här just för användning på, som en del av tjänstutövningen. Det är viktigt att vi gör det. Vi har börjat att diskutera då vad en sån reglering skulle kunna innehålla. Och det här är ett ärende som vi ska diskutera på kommunstyrelsen i april. För det första så tänker vi så här att vi tycker att det är bra med sociala medier. Ni börjar förstå det nu, att jag tycker det. För lärande. För kommunikation. Men också när vi använder det gentemot våra mottagare av kommunal service och myndighetsutövning. För marknadsföring av oss som organisation och för den här platsen. Vi tänker så här att mycket av det som vi gör, till exempel på informationsområdet, har vi ganska tydliga strukturer för. Vi har grafiska profiler, vi har webbriktlinjer, vi har kommunikationspolicies, vi har... Det är liksom viktigt att vi visar en enad front utåt. Sociala medier bygger mycket på frihet, kreativitet och användargenererat innehåll. Och då tänker vi att om vi ska reglera användandet av och hur vi kommunicerar på sociala medier, då är det viktigt att vi har med oss just den lite mer en lösare struktur, eller en struktur som kan herbergera mycket kreativitet, om man uttrycker sig så. Så det var det utgångspunkterna när vi har börjat titta på det här då. Och då har vi tänkt så här att det är viktigt att medborgaren som möter oss som kommun, och nu pratar vi enbart alltså om de som använder sociala medier som en del av tjänstutövningen för myndigheten. Okej? Det är viktigt att medborgaren vet att den möter Katrineholms kommun och vad den gör det på de sociala medierna. Och därför har vi tänkt så här att på ett ställe så måste vi samla alla bloggar och mikrobloggar och flickorkonton och videoströmmar och allting som vi gör på sociala medier för Katrineholms kommun samlar vi på ett ställe. Och det samlar vi på ett ställe på vår webbplats. Så att man vet liksom, här kan man se vad just vi gör i vår tjänstutövning i Katrineholms kommun på de sociala medierna. Och för att kunna göra det så måste de tjänster som man använder då ha kunna flöda information. Ofta gör det via den här RSS, finns en teknologi som heter. Facebook blir lite speciellt och där har vi idén då att för de som använder Facebook i tjänstutövningen så vi har en Katrineholms-sida som jag hoppas att ni alla som är finns på Facebook är fans till. Där kommer vi att skriva upp alla. Det kommer att finnas listat liksom alla olika konton och grupper och sidor och personer som finns som använder Facebook i sin tjänstutövning för Katrineholms kommun. Och på varje sån sida kommer det att finnas en liten informationsbox där man ser att det här är en del av Katrineholms kommun. Så har vi tänkt att det är viktigt just för den som möter oss att vi kan inte reglera det här så som vi gör på andra, att det ska ha en viss grafisk profil och att det ska vara si och så. Men vi måste i alla fall säkerställa att medborgaren vet att det här är Katrineholms kommun som medborgaren möter. Och det innebär att, som ni vet, så är det ju respektive förvaltning som har informationsansvaret hos oss. Så att om man vill komma in och använda sociala medier i tjänstutövningen så är det förvaltningen som avgör det. Vem som ska göra det och varför. Och så meddelar man kommunledningsförvaltningen eller informationskontoret det då. Så ser vi till att det fungerar i den här strukturen.
sociala medier.